Här har jag nu startat GeoGebra och så har jag bara ritat enkelt den här uppgiftens hastighetsvektor. Så den första vektorn var ju 15 meter per sekund och den andra efter att man slog till pucken så har den ändrat riktning och fått hastigheten 30 meter per sekund fast i en annan riktning. Så vad ska nu till för att... Det bara flytta den. Nej, det gick inte så. Så vad ska nu till för att den vektorn ska bli den här vektorn? Jo, det är den röda vektorn. Därför att från den punkten, för att jag ska kunna ta mig från den punkten till den punkten, det är ju det som är effekten. Från början så hade jag den här riktningen på hastigheten. Sen smäller jag till min partikel och helt plötsligt så rör den sig i den här riktningen. Så från den punkten till den punkten i ett tänkt koordinatsystem så kan jag antingen gå den plus den här eller så går jag raka vägen upp dit. Så det som saknas för att den ska övergå i AC, för att AB ska övergå i AC, så behöver jag lägga till BC till AB. Alltså den plus den vektorn blir AC. Och nu var det ju ritat så här i figuren. Den gick 3 i, som sagt, x-led. Medan den här 30 meter per sekund vektorn, hastighetsvektorn, den gick 3x och lite drygt 5 i y. Om det hade varit annorlunda, men det kunde ju varit så. Nu låter jag AB fortfarande vara 15 meter per sekund. Det var puckens hastighet innan jag smällde till den. Men det kanske var så att min puck gick på det viset efteråt. Den hade kanske 32 meter i sekunden i den här riktningen. Ja, då hade den röda vektorn ändrats också. Alltså då hade mitt slag inte längre varit vinkelrätt mot hastighetsvektorn 15, alltså den rörelse som pucken hade från början. Utan då hade jag kunnat smälla till den i den här riktningen med den hastigheten. Och rörelsemängden kan jag ju sen beräkna eftersom jag visste vad pucken vägde. Det är inte så att jag smäller till den med en hastighet, utan jag smäller ju till den med en rörelsemängd. Alltså m gånger v. Och v i det här fallet, m är ju hela tiden konstant. Det är massan är hela tiden 0,16. Så därför så kan jag bortse från den och bara tänka mig hastigheter. Men i själva verket, det jag verkligen gör är ju att jag tillför pucken en ny rörelsemängd. Både till belopp och till riktning. Och för att få pucken att anta den här hastigheten från AB lika med 15 till den här hastigheten och denna riktningen. Ja, då är det den här röda jag ska smälla till den med. Och vill jag ha pucken, det kanske är så att här kommer pucken och målet är här. Hur ska jag göra för att få den att gå mot målet? Ja, då ska jag smälla till den på det här viset för att få den att ändra riktning 90 grader rakt fram på det viset. Så att då ska jag inte smälla till den med 90 grader så som jag gjorde här. Här smällde jag ju till den ungefär 90 grader. Alltså rätt vinkelrätt mot rörelseriktningen. Men då gick den ju inte 90 grader mot vad den gjorde tidigare. Ska jag få den att göra det? Då måste jag göra på det här viset. Jag måste smälla till den lite bakåt också. För att få den att kompensera för det och gå mitt mot målet. Så hela tiden här så ser ni hur den röda vektorn anpassar sig för att ge pucken den önskade hastigheten och riktningen. Ni kan själva leka med GeoGebra och försöka begripa det här lite bättre.